Hej och välkomna till ett nytt land och en ny vlogg. Vi har tagit flyget över från Singapore till Cebu i sydöstra delen av Filippinerna. Sov en natt i Cebu City för vi landade ganska sent och sen tog vi färjan dagen efter över hit till Bohol där vi ska börja vårat upptäckande i Filippinerna. Så idag ska vi hyra en liten moppe, tänker vi, och åka till lite vattenfall och tertiär sanctuary. Och så får vi se hur det går med kryckor för mig då. Men jag börjar faktiskt kunna gå lite bättre på det. Men jag ska vara försiktig med att gå långa sträckor och sådär. Ja. Häng med, nu ska vi ta frukost. Som ni såg så stannade vi till vid tertiär sanctuary. Trevligt ställe. Men man ska inte förvänta sig så mycket. Det tog 20 minuter att gå igenom. Vi såg 3-4 stycken. Och det är det jag läste om det. Men det kostade inte så mycket. Så det var absolut värt. Det var 300 för båda peso. Typ 30 kronor per person och sånt. Så det var jättevärt. Jättefint att få se dem. Nu har vi kört vidare och landat in vid ett vattenfall som ni ser här. Den som sa att filippinsk mat suger, eller visste inte vart man ska titta. För den kycklingen var god. Eller i alla fall såsen till. Det var bra mat. Och nu har vi köpt cola och en jävla massa sötsaker. Bagerier, det har de här. Kommer de en liten reklamkille här? Okej. Nej, vi köpte i alla fall. Vi köpte i alla fall en jävla massa bakverk för, vad var det, 126 peso. Så ungefär 25 svenska kronor. Så jag tänkte jag skulle visa lite vad vi köpte för något så ni får en förståelse om de här bakverken. Vi har alltså köpt för 25 svenska kronor 2 stycken kanelbullar. Stora som fan. 2 stycken lila munkar. Det är någon blåbärgrej. Blåbärsmunk typ. 4 stycken små chokladkakor. 2 stycken, 2 stycken
en styck sockerbulle. Det var det. Och nu ska vi spela kort. God morgon. Vi sitter på 7-Eleven, dricker kaffe och väntar på våra toasts. Alltså kaffet är om möjligt ännu billigare här än i Thailand. 39 för den här, vilket är 7 kronor. Vi har hyrt en bil så vi ska röra oss hela vägen till östra delen av Bohol, till Anda, med några stopp. Så det är planen för dagen. Oss upp till chokladbergen som är basically kullar som har blivit bruna av att solen ligger på. Nu har det regnat de senaste dagarna så de är väl inte bruna längre, men speciellt att det har blivit så här. Jag läste på lite och den här bergen är på Unescos världsarvslista för att det var tydligen korallrev som trycktes upp för väldigt länge sedan. Så det är så det har skapats under tusentals år och sen har det tryckts upp av jordbävningar och grejer. Så man har pratat att det är en så speciell geologisk plats. Men jag läste också att det är kalkstensberg, så jag vet inte riktigt hur det där hänger ihop. Men häftigt oavsett. Så efter en tour ut i landsbygden med halvdålig väg så har vi landat in på en restaurang vid risterrasserna här på Bohol. Så vi har satt oss här med utsikt mot risterrasserna. Fett mysigt och ska käka lite. Sen får vi se, det är ett vattenfall här vi vill se, men vi åkte förbi uppfarten och då står det att man inte kan komma dit utan fyrhjulsdrivet. Och var liksom en skylt så det var stängt. Frågan är om det är för att det har regnat så mycket så att vägen är så dålig, för enligt den researchen jag gjort innan så kan det inte vara några konstigheter att komma fram. Men vi får se om vi tar oss dit eller hur vi gör.
typ en reunion för folk som har slutat high school här. För alltså alla så här årgång 00, årgång 99 och allting sitter här bredvid oss och har reunion och karaoke och femkamp och allt vad det är. Och vi har slagit oss ner på en beachbar nere på stranden och ska käka lite mat och dricka lite öl och titta ut på alla människor. Vad jag har förstått så skulle det här vara den turistiga delen av Bohol. So far, bara vi. Men så mysigt. Det är dagen efter igår, vilket är ganska rimligt, men vi chillade ju på stranden, drack några öl och kom upp. Igår så var det andra så här alumni homecoming grej, vilket innebär att alla gamla klasser som tagit studenten, examen från high school, kom tillbaka och hade typ talangjakt och man typ delade ut så här prom king and queen av alla alumnis typ och ja, det var väldigt kul att se eller ja, de var duktiga på att dansa i alla fall. Det var väldigt roligt i alla fall. Nu har vi tagit oss ner till ja. Förlåt för avbrottet, det var våra iskaffe som kom. Det jag skulle säga var att vi har tagit oss ner till stranden lite längre bort till White Beach och parkerat på ett resort som är typ tomt och utnyttjar deras facilities. Så vi har lagt oss i deras solsängar, ställt in varsin kaffe och bara chillar. Jag antar att vi får använda det nu för att det är, så här, det är ingen som bor här och de öppnar, så vi är typ ensamma här. Nu ska vi i alla fall ligga här, chilla och sola lite fram till lunch. Då käkar vi lunch. Sen börjar vi röra oss tillbaka till Taguila. Vi har kommit fram till vattenfallen, eller första vattenfallet, och vi körde jättefel. Så en grabb som bor i byn följde efter oss på sin moppe för att bara ner så förbi. Och sen så nu har han hängt med oss ner till vattenfallet och visar Fredde hur man klättrar upp och hoppar och grejer. Så han heter Peter. Sälgrabb, där har vi dem.
vi har fått hjälp av 2 lokalkillar. Ja. Aha. Som körde ner oss med motorcyklar hit. Till... Yes. Ah. Ja, i alla fall. Så de körde ner oss hit och nu ska vi hänga här en liten stund. Så vi kom precis vid stängning. Klockan är typ 10:05, så det är ingen här. Han ligger och chillar i vattenfallet där uppe. Han ligger och chillar i vattenfallet. Ja, vi är i alla fall helt ensamma här. Så. För att vi kom precis till stängning. Så det är vi och de här 2 grabbarna som hjälpte oss komma hit. Körde oss på sina motorbikes. Folk är verkligen så snälla här. Vi körde verkligen bara ner och så insåg väl de att de kommer inte ta sig upp för man behöver motorbikes och ta sig. Så körde de efter och bara, vi kan skjutsa er. Så gulligt. Men titta! Tada!